Lektion 1. Läranderesurser. Att lära sig ett nytt språk är en mycket svår uppgift. Jag letar efter sätt att förbättra mitt tal. Ja, det finns många bra resurser tillgängliga online. Kan du föreslå några webbplatser jag kan använda? Jag kan rekommendera några användbara verktyg till dig. Föredrar du att använda böcker eller mobilappar? Jag tycker att det är väldigt hjälpsamt att lyssna på poddar. Jag ska försöka lyssna på en varje morgon. Du bör också titta på filmer med engelska undertexter. Det låter som ett väldigt roligt sätt att lära sig. Jag skickar dig en lista över mina favoriter. Borde jag öva på att skriva i en personlig dagbok? Att skriva varje dag kommer att förbättra dina grammatikkunskaper. Jag hoppas kunna tala flytande nästa år. Konsekvens är den viktigaste delen av lärandet. Tack för att du delar med dig av din kunskap. Jag är alltid glad att kunna hjälpa en studiekamrat. Jag börjar min första lektion i eftermiddag. Jag är säker på att du kommer att göra ett fantastiskt jobb. Lektion 2. Träningsglädje. Jag ser att du har en ny träningsklocka på dig. Det hjälper mig att hålla koll på mina steg och puls. Definitivt. Plus att det kan göra träningen roligare. Har du testat några nya träningsappar nyligen? Jag använder en app som skapar anpassade träningspass. Motiverar det dig att träna oftare? Ja, jag tycker om att se mina framsteg på skärmen. Jag vill snart gå med i en gruppcykelklass. Gruppklasser är utmärkta för att träffa nya människor. De håller dig också ansvarig för dina mål. Jag föredrar att lyfta vikter tidigt på morgonen. Jag tycker att morgonträningen ger mig energi. Vi borde prova en ny sport tillsammans någon gång. Vill du spela tennis i helgen? Jag har inte spelat tennis på länge. Det kommer att bli ett roligt sätt att hålla sig aktiv. Jag bokar en plats på lördag morgon. Jag tar med mina racketar och lite vatten. Jag ser fram emot vår match på lördag. Lektion 3. Affärsanalys. Vi behöver noggrant analysera vårt företagsprojekt. Är du bekant med SWOT-analysmetoden? Det är bra för att bedöma våra interna faktorer. Vi måste identifiera våra styrkor och våra svagheter. Vi behöver också se på externa möjligheter. Glöm inte att beakta de potentiella hoten. Detta kommer att hjälpa oss att skapa en bättre strategi. Jag kommer att undersöka våra konkurrenter på marknaden. Jag kommer att fokusera på de ekonomiska delarna av planen. Borde vi inkludera ett diagram i vår presentation? Ett visuellt hjälpmedel gör det lättare att förstå. Jag ska designa bilderna på min dator ikväll. Vi borde träffas igen för att öva på vårt tal. Jag vill vara beredd på alla svåra frågor. Förberedelse är nyckeln till ett lyckat projekt. Jag håller med om att vi bör vara mycket noggranna. Jag ska kontrollera uppgifterna en gång till. Tack för att du jobbat så hårt med detta. Vi kommer att bli ett väldigt bra lag, Anna.
Lektion 4. Havsbris. Jag är väldigt hungrig efter vår promenad på stranden. Det finns många bra ställen att äta på i närheten. Finns det något ställe som serverar färsk lokal fisk? Ja, det finns en pittoresk fiskrestaurang som heter Ocean Breeze. Det namnet låter väldigt fridfullt och väldigt inbjudande. Det ligger precis vid sandstranden. Kan vi se solnedgången från fönstren? Ja, utsikten över havet är spektakulär. Jag skulle vilja prova grillad hummer. De är kända för sin läckra pasta med skaldjur. Borde vi boka bord för ikväll? Det är ett populärt ställe, så det borde vi nog göra. Jag ska ringa dem direkt för att boka bord. Jag ska byta om till min fina sommarklänning. Jag kommer också att ha en formell skjorta på mig till middagen. Atmosfären där är väldigt lugn och romantisk. Det låter som det perfekta slutet på vår dag. Jag är exalterad över att smaka på det lokala köket. Jag möter dig vid bilen om 10 minuter. Lektion 5. Att tala sanning. Jag tror att ärlighet är det viktigaste värdet. Det är bättre att alltid säga sanningen. Det är ingen bra känsla när folk inte litar på en. Lögner kan förstöra en mycket lång och stark vänskap. Ibland är sanningen väldigt svår att säga. Men det är bättre än att hålla en stor hemlighet. Folk brukar uppskatta det när man är ärlig. Det visar att du respekterar dem och dig själv. Jag försöker alltid vara rak mot mina vänner. Jag känner mig mer bekväm när jag är ärlig. Förtroende är väldigt svårt att bygga upp men lätt att bryta. Vi bör alltid stödja varandra med sanningen. Det är grunden för en sund relation. Jag är glad att vi kan prata om detta. Du är en person jag alltid kan lita på. Anna. Jag värdesätter vår vänskap mer än något annat. Jag kommer alltid att vara ärlig mot dig, min vän. Tack för att du är en så uppriktig person. Jag tror att vårt band kommer att bli ännu starkare. Lektion 6. Överväldigande handikapp. Patienterna här visar mycket dagligt mod. Att återhämta sig från en allvarlig skada tar mycket tid. Att förlora en arm eller ett ben är ett överväldigande handikapp. Det är en kamp som varar ett helt liv. Modern teknik hjälper dem att gå och röra sig. Men den mentala utmaningen är också väldigt stor. Vi måste ge dem mycket stöd. Jag tycker om att prata med dem under deras terapi. Din vänlighet gör stor skillnad för dem. Jag vill hjälpa dem att känna sig trygga igen. De lär sig att använda sina nya proteser. Några av dem vill återgå till att idrotta. Det är ett mycket modigt och inspirerande mål. Vi borde anordna ett litet evenemang för dem. En social sammankomst kommer att förbättra deras glada humör. Jag tar med mig lite hälsosamma snacks och musik. Jag hjälper dig med den tunga utrustningen. De är mycket tacksamma för vår hjälp, John. Jag är glad att vi kan hjälpa dem idag.
Lektion 7. Skriv ner det. Vi måste vara redo för vår långa vandringstur. Det finns många saker som vi behöver packa. Håller med, jag ska skriva ner allt vi behöver. Det är smart så att vi inte glömmer något. Har vi ett tält och 2 sovsäckar? Ja, jag kollade campingutrustningen i garaget. Vi behöver också en portabel spis och lite bränsle. Jag kommer att lägga till extra batterier på listan. Vi bör ta med oss en första hjälpenlåda för säkerhets skull. Jag ska köpa lite bandage och lite antiseptisk kräm. Hur mycket vatten bör vi bära med oss? Vi bör ta med oss minst 3 liter var. Jag ska köpa lite lättmat i morgon bitti. Jag är exalterad över att se de vackra bergsutsikterna. Vi måste kolla väderprognosen innan vi åker. Jag hoppas att himlen förblir klar och solig. Jag ska dubbelkolla listan en gång till. Tack för att du är så organiserad och noggrann. Jag vill att det här ska bli ett väldigt säkert äventyr. Lektion 8. Betalningsvillkor. Jag skulle vilja diskutera vårt nya kontrakt. Jag går gärna igenom detaljerna med dig. Angående betalningsvillkoren, kan vi förhandla om dem? Vilka specifika förändringar har du i åtanke? Kan vi förhandla om en längre betalningstid? Vi kan överväga en betalningsvillkor på 60 dagar. Det skulle hjälpa vårt kassaflöde väldigt mycket. Jag måste diskutera detta med min ekonomichef. Vi planerar att beställa en större volym nästa månad. Det gör en långsiktig lösning mer acceptabel för oss. Jag uppskattar din flexibilitet i den här affärsfrågan. Vi värdesätter vår långa relation med ert företag. Jag skickar det uppdaterade dokumentet till ert kontor. Jag skriver under det när chefen godkänner det. Finns det något annat vi borde ändra nu? Nej, resten av villkoren är perfekta. Jag är glad att vi nådde en rättvis överenskommelse. Jag ser fram emot vårt framtida samarbete, John. Jag ringer dig efter att chefen har pratat. Lektion 9. Busstation. Ursäkta mig, har du ett ögonblick, tack. Ja, jag hjälper dig gärna, herrn. Kan du säga mig vägen till busstationen? Du måste gå rakt fram i ytterligare 2 kvarter. Ligger det nära det stora köpcentret i centrum? Ja, den ligger precis bakom köpcentret. Finns det något tecken jag bör leta efter? Du kommer att se en stor blå och vit skylt. Hur lång tid tar det att gå dit? Det tar ungefär 10 minuter till fots. Är området säkert för turister att promenera i? Ja, den här delen av staden är väldigt säker. Tack för din mycket vänliga och tydliga hjälp. Jag hoppas att du hinner din buss i tid. Jag ska besöka den historiska stadskärnan. Buss nummer 10 tar dig dit. Jag ska leta efter bussen på stationen. Ha en riktigt fin dag i vår stad. Jag kommer att njuta av mitt besök väldigt mycket, Anna. Lektion 10. Komfortmat.
Jag gillar att lära mig nya saker om mina vänner. Jag tycker om att spela spel som innehåller intressanta frågor. Vilken fråga ställer man för att upptäcka en person? Jag gillar att fråga om någons favoritkomfortmat. Det är ett mycket bra sätt att inleda ett samtal. Så, John, vilken är din favoritkomfortmat? Jag älskar att äta varm tomatsoppa en kall dag. Min favorit är min mammas hembakade äppelpaj. Mat kan väcka många glada barndomsminnen. Det är ett ämne som alla gillar att diskutera. Föredrar du söta snacks eller salta snacks? Jag har en väldigt stor sötsug, helt klart. Jag föredrar att äta ost och kex på kvällen. Det låter som ett väldigt gott och enkelt mellanmål. Varför kallar vi det tröstmat, Anna? För det får oss att känna oss trygga och väldigt glada. Jag tror att vår middag börjar komma till bordet nu. Jag är väldigt redo att äta lite läcker pasta. Jag hoppas att maten är lika god som den luktar. Lektion 11. Ha kul. Jag ska på en fjälltur på lördag. Det låter fantastiskt. Jag älskar att vara i naturen. Jag har inte vandrat på länge nu. Ha kul och ta många bilder av utsikten. Jag önskar att du kunde följa med mig, Anna. Jag måste stanna hemma och plugga inför mitt prov. Jag ska ge dig lite frisk bergsluft. Det är en väldigt rolig och vänlig tanke. Vilken bana tycker du är bäst? Den gröna leden är lätt och mycket vacker. Jag följer den stigen till vattenfallet. Se till att ha på dig dina tunga vandringskängor. Jag packar också en varm jacka till toppen. Jag hoppas att vädret håller sig riktigt torrt för dig. Jag ringer dig när jag når toppen. Jag kommer att vara på biblioteket med mina böcker. Lycka till med ditt mycket svåra prov, Anna. Tack, vi ses på söndag kväll. Jag ska berätta allt om mitt äventyr. Lektion 12. Bra val. Frukten på den här marknaden ser väldigt färsk ut idag. Jag vill köpa tillräckligt för en stor sallad. Jag brukar köpa röda äpplen och gula bananer. Bra val. Jag gillar gröna apelsiner och vindruvor. Har de några färska jordgubbar i lager? Ja, de finns i de små röda korgarna där. Jag väljer de mognaste och sötaste. Vi borde också köpa en stor, tung vattenmelon. Det kommer att vara väldigt uppfriskande en varm eftermiddag. Hur många citroner behöver vi till juice? Jag tror att 2 stora citroner räcker. Jag ska gå och hitta en plastpåse nu. Jag väntar här med de tunga fruktkorgarna. Vill du prova ett smakprov på persikan? Ja, bonden säger att de är väldigt saftiga. Det är mycket bättre att köpa från lokala bönder. Jag håller med om att kvaliteten är mycket högre här. Jag är redo att gå till kassan nu. Jag betalar för frukten den här gången, Anna. Lektion 13. Påtvingat uttalande.
Galileo var en mycket modig och briljant vetenskapsman. Han studerade stjärnorna med sitt eget teleskop. Han fick inte lämna sitt eget hus. Kyrkan höll inte med om hans vetenskapliga idéer. Galileo tvingades också att göra ett offentligt uttalande. Han avsägde sig sin tro på den rörliga jorden. Det är sorgligt att han inte kunde tala fritt. Men hans idéer förändrade vetenskapens värld för alltid. Han är känd som den moderna fysikens fader. Vi lärde oss om hans prövningar i vår historielektion. Vetenskapen möter ofta många utmaningar från allmänheten. Det krävs mycket mod att säga sanningen. Han tillbringade sina sista år i husarrest. Men han slutade aldrig tänka på universum. Vi borde besöka Vetenskapsmuseet nästa månad. Jag vill se en modell av hans teleskop. Jag ska kolla museets öppettider. Tack för att du diskuterar detta intressanta ämne, John. Jag tycker om att lära mig om stora mäns historia. Lektion 14. Försörjning av vapen. De tidiga USAs historia är komplex. Många faktorer ledde till konflikten med Storbritannien. Vissa amerikaner ansåg att Storbritannien uppmuntrade indianer. De trodde att Storbritannien ville att indianerna skulle strida mot dem. Storbritannien levererade också vapen till indianerna. Detta skapade stora spänningar vid gränsen. De amerikanska sjömännen togs också från sina skepp. Detta är känt som imitationspraktiken. Det var en mycket svår tid för den unga nationen. Kriget varade i 2,5 år. Ingen av sidorna vann egentligen någon klar seger till slut. Men det bidrog till att skapa en känsla av sammanhållning. Vi borde skriva om Gentfördraget. Det avtalet ledde slutligen till fred mellan båda sidor. Jag ska leta efter mer information på biblioteket. Jag kommer att fokusera på de berömda slagen till sjöss. Vi kommer att vara klara med vår rapport senast fredag morgon. Jag är glad att vi arbetar med detta tillsammans. Vårt projekt kommer att bli det bästa i klassen. Lektion 15. Livstidskostnader. Krig har ett mycket högt pris för alla inblandade. De fysiska skadorna är inte det enda problemet. Som Röda korset tydligt uttryckt. Varje offer som överlever kommer att ådra sig livslånga kostnader. De behöver medicinsk vård och stöd i många år. Den psykiska skadan är också mycket svår att läka. Vi måste arbeta tillsammans för att främja global fred. Många organisationer hjälper offren för dessa konflikter. Det är viktigt att donera till dessa goda ändamål. Jag vill lägga ner min tid som volontär under sommaren. Du har ett väldigt vänligt och omtänksamt hjärta, Anna. Vi har tur som bor i ett fredligt land. Vi ska inte ta vår säkerhet för given idag. Jag hoppas att framtiden blir bättre för alla barn. Utbildning kan bidra till att förhindra framtida krig, tror jag. Människor borde lära sig att lösa konflikter med ord. Jag håller med om att kommunikation är det bästa verktyget.
Tack för att du delar dina tankar med mig. Jag kommer alltid att minnas budskapet i den filmen. Lektion 16. Träningsmål. Du ser ut som om du precis har avslutat ett träningspass. Jag försöker gå till gymmet dagligen. Det är toppen. Vad är dina träningsmål, Anna? Jag vill gå ner några kilon och bygga muskler. Det är viktigt att hålla sig aktiv för din hälsas skull. Jag vill också förbättra min kardiovaskulära uthållighet. Följer du en specifik diet eller plan? Jag äter mer protein och mindre socker nu. Du kommer att se resultat om du är väldigt konsekvent. Jag känner mig mer energisk än jag gjorde förra månaden. Föredrar du att springa eller lyfta tunga vikter? Jag tycker om att lyfta vikter eftersom jag känner mig stark. Vi borde ut och springa tillsammans nästa söndag. Det skulle jag gärna vilja. Tack, John. Jag tar med mig ett stoppur för att hålla koll på tiden. Jag hoppas att jag kan hålla jämna steg med din hastighet. Vi kommer att gå i ett tempo som är bekvämt. Jag är exalterad över att nå mina nya träningsmål. Jag kommer att stötta dig på din resa, Anna. Lektion 17. Jämför priser. Vi behöver köpa 10 nya stolar till kontoret. Jag vill hitta den bästa kvaliteten för oss. Hur bestämmer du vilken butik du ska köpa från? Jag läser recensioner och jämför priser på webbplatser. Det är ett väldigt smart sätt att spara pengar. Vissa webbplatser erbjuder rabatt för stora beställningar. Borde vi också kolla i de lokala möbelaffärerna? Det är bra att se stolarna personligen först. Jag vill se till att de är väldigt bekväma. Medarbetarnas hälsa är mycket viktig för vår produktivitet. Jag ska göra en lista över de 3 bästa butikerna. Jag ska kolla deras returpolicy i eftermiddag. Vi borde beställa dem innan veckans slut. Jag skickar dig länkarna till mina favoriter. Tack för att du gjorde en så grundlig research. Jag tycker om att hitta ett bra fynd för företaget. Vi kommer att ha ett väldigt fint kontor mycket snart. Jag ska ringa leverantören för att be om en offert. Jag väntar på din slutrapport idag. Lektion 18. Några idéer. Jag hörde att du ska ha en middagsbjudning snart. Toppen. Hur många personer förväntar du dig, John? Jag väntar ungefär 6 personer hemma hos mig. Så jag behöver lite idéer till en bra meny. Du bör servera något som är lätt att laga. Jag funderade på att göra en stor grönsakslasagne. Det är ett mycket populärt och gott val. Ska jag servera en sallad och lite bröd också? Ja, en färsk grönsallad är alltid gott. Vad ska jag servera till efterrätt, John? En chokladkaka brukar vara en stor succé bland gästerna. Jag ska köpa ingredienserna på marknaden imorgon. Har någon av era gäster en matallergi? Jag ska kolla med dem innan jag börjar laga mat. Det är en mycket ansvarsfull sak att göra, Anna. Jag vill att alla ska ha det riktigt bra. Jag är säker på att kvällen kommer att bli en succé.
Tack för att du hjälpte mig med dessa idéer. Jag ser fram emot att höra om festen. Lektion 19. Bättre versioner. Livet är fullt av många olika svåra utmaningar. Absolut. De formar oss till bättre versioner av oss själva. Vi lär oss mer av misslyckanden än av enkla framgångar. Det gör oss mer motståndskraftiga och mycket starkare. Jag håller med om att kamp bygger en persons karaktär. Har du mött en stor utmaning i ditt liv? Jag var tvungen att flytta ensam till ett nytt land. Det måste ha varit väldigt modigt gjort. Det lärde mig att vara väldigt självständig, Anna. Jag lär mig just nu en väldigt svår ny färdighet. Du kommer att vara väldigt stolt när du äntligen lyckas. Vi borde anamma utmaningar istället för att frukta dem. De är möjligheter för oss att växa och förändras. Jag känner mig mer självsäker efter att ha pratat med dig idag. Din positiva attityd kommer att hjälpa dig att nå dina mål. Jag kommer att fortsätta jobba hårt även när det är tufft. Det är rätt sätt att närma sig ditt liv. Tack för det uppmuntrande samtalet, John. Jag delar alltid gärna med mig av mitt perspektiv. Lektion 20. Resepaket. Ditt flyg till ön avgår i morgon bitti. Jag försöker bestämma mig för vad jag ska packa. Packa bekväma kläder för utomhusaktiviteter. Jag tar med mig mina tunna t-shirts och några shorts. Kom ihåg att ta med solskyddsmedel och en hatt. Och glöm inte att packa badkläderna. Jag tar också med mig ett par promenadskor. Kommer det att bli väldigt varmt på kvällen? Det kan vara lite svalt nära havet. Jag packar en lätt tröja för säkerhets skull. Du bör också ta med dig en liten första hjälpenlåda. Den har jag redan lagt i min lilla ryggsäck. Har du tillräckligt med plats i din stora resväska? Jag ska försöka vika allting väldigt snyggt nu. Jag hjälper dig att stänga dragkedjan om den är trång. Tack, du är en mycket hjälpsam vän, John. Jag hoppas att du får en mycket avkopplande semester. Jag skickar dig ett vykort från ön. Vi ses när du kommer hem. Lektion 21. Trädgårdsredskap. Jag har några saker till dig i mitt garage. Vilka saker pratar du om, John? Jag har lite extra trädgårdsredskap till din trädgård. Det är fantastiskt. Det sparar mig besväret med att köpa. Jag har en spade, en kratta och några handskar. Jag hade planerat att plantera lite blommor i helgen. Dessa verktyg är gamla men de fungerar fortfarande bra. Jag uppskattar din vänlighet och din hjälpsamma gest. Behöver du några frön till din nya trädgård? Jag skulle gärna vilja ha tomat och basilikafrön. Jag lägger allt i en låda åt dig. Min trädgård kommer att se väldigt vacker ut i sommar. Trädgårdsarbete är en mycket avkopplande och fridfull hobby. Det är ett bra sätt att tillbringa tid utomhus. Jag bär lådan till din bil nu. Tack igen för dessa mycket användbara verktyg.
Jag är glad att se att de används igen. Jag ska ta med lite grönsaker till er senare i år. Jag ser fram emot att smaka dina färska tomater. Lektion 22. Lärare/forskare. Att arbeta på ett universitet är ett väldigt hektiskt liv. Känner du dig någonsin stressad av den tunga arbetsbelastningen? Trots den tidigare nämnda pressen älskar jag mitt jobb. Vilken del av ditt arbete tycker du mest om? Jag älskar mitt jobb som lärare, forskare och medborgare. Det måste vara givande att hjälpa elever varje dag. Det är ett privilegium att få dela kunskap med dig. Du lägger också ner mycket tid på research. Jag tycker om att upptäcka nya idéer inom mitt specialområde. Utbildning är det kraftfullaste verktyget för vår framtid. Jag håller med om att det kan förändra hela världen. Jag vill bli en engagerad lärare som du. Du har passionen och talangen för det. Jag kommer att fortsätta jobba hårt i din klass. Jag stöder gärna din akademiska resa. Anna. Tack för din vägledning och din vänliga inspiration. Vi måste alla sträva efter att lära oss något nytt varje dag. Vi ses på föreläsningen på onsdag. Jag ser fram emot vår nästa intressanta diskussion. Lektion 23. Ytterligare finansiering. Planen för den nya parken är mycket spännande. Jag tror att det kommer att gynna alla lokala familjer. Har vi tillräckligt med resurser för det här projektet? Vi kan behöva ytterligare finansiering från kommunen. Vi kan också be om donationer från lokala företag. Det är ett bra sätt att involvera samhället. Hur mycket pengar behöver vi samla in exakt? Vi behöver minst $5,000 till utrustning. Jag ska anordna ett välgörenhetsevenemang nästa månad. Vi kan ha en bakförsäljning och en rolig löprunda. Alla vill vara med och bygga en bättre park. Jag ska designa några affischer för att informera grannarna. Vi måste presentera en tydlig budget för borgmästaren. Jag kommer att vara klar med den ekonomiska rapporten senast tisdag morgon. Transparens är mycket viktigt för ett offentligt projekt. Jag håller med om att folk borde veta hur pengarna används. Jag är övertygad om att vi kommer att nå vårt mål. Tack för att du tar ledningen i detta, John. Jag är glad att få arbeta för vårt samhälle. Lektion 24. Att följa passioner. Vi har äntligen avslutat våra mycket långa studier. Jag är så stolt över oss båda idag. Det hejar på det. Nu ska vi följa våra favoritintressen. Och att njuta av friheten i våra nya liv. Vad är det första du ska göra nu? Jag ska resa till Europa i en månad. Jag börjar mitt nya jobb på sjukhuset. Du kommer att bli en mycket snäll och skicklig läkare. Jag vill hjälpa så många människor som möjligt. Vi bör alltid hålla oss till våra personliga mål. Framgång är mer än att bara tjäna mycket pengar. Det handlar om att vara lycklig och att göra skillnad. Jag håller med om att våra värderingar är de viktigaste. Låt oss hålla kontakten och dela våra nyheter.
Jag ringer dig när du är i Paris. Jag kommer att skicka dig många bilder på Eiffeltornet. Jag är exalterad över framtiden som väntar oss. Tack för att du är min bästa studiepartner. Jag hade inte kunnat göra det utan dig. Lektion 25. Gamla stan. Jag tänker fortfarande på vår underbara semester. Vad var din favoritdel av hela resan? Att utforska Gamla stan var definitivt höjdpunkten. Den hade en så unik och väldigt gammaldags atmosfär. Jag älskade de smala gatorna och stenhusen. Det centrala torget var fullt av liv och musik. Vi åt den bästa lokala maten på det lilla kaféet. Jag njöt av att besöka museet och den gamla kyrkan. Historien om den staden är verkligen mycket fascinerande. Jag vill åka tillbaka och se mer nästa år. Vi borde utforska den norra delen av landet. Jag har hört att bergen där också är väldigt vackra. Vi måste börja spara pengar till vår nästa resa. Jag ska leta efter billiga flygbiljetter online ikväll. Att resa hjälper oss att se världen på ett annat sätt. Anna. Det är det bästa sättet att spendera vår fritid. Jag kommer att skriva ut bilderna vi tog till vårt album. Jag längtar tills jag får se dem i en bok. Jag tar med dem hem till dig på fredag.